Yes. Ja, nu är jag tillbaka igen. Det är annorlunda belysningar inne varje gång. Jag experimenterar. Inte ett avsnitt utan. Magisk dryck för magisk bloggare. Så är det. Jag var ute innan och sköt de här klippen som ni såg. Tyvärr så var det lite för kallt för mig. Så jag kände att det blev bara några stycken, men det blir lite försmak på vad som kanske kommer sen. För jag tycker det är lite kul att göra såna här schyssta, korta klipp. Kanske blir med lite poesi till, jag vet. Idag ska jag inte vara så långdragen i studion, för vi har faktiskt ett extra gott, långt vlogghälsningsinlägg från våran kära Thailandsvensk. Så nu undrar jag, Hannes, hur går det med cykeln? Hej igen! 2 veckor nu sedan cykeln gick sönder. Otaliga försök från mitt håll att försöka reparera den. Men idag kommer det att ske. Ja, nej, men jag sätter väl igång här då. Alltså den här cykeln här placeras här. Så. Då kör vi. Hoppar vi ut från det här gated community där. Som du kan vara som helst hända. Jag vet inte om det här är en three-wheeler eller om det är en motorbike. Så jag ställer mig mitt emellan den här skylten här. Not just a hat rack. Ropa inte hej över bäcken. One ticket to Prow Shop. One human and one bicycle. Det kostar 3 kronor att åka dit för mig. Men för cykeln kostar det 30 kronor. Så, nu är vi på tåget på väg till cykelverkstaden. Jag är i staden Prow Shop. Hello, I have a bike. It's broken, you see. Nu bara vänta och se. Väldigt avancerat fel det här. Vi får se, de ska skicka mig när den är klar. Vi ska leta upp lite kaffe. Det ligger nämligen ett litet hipsterhak här framme, tror jag. Hallå, Monica. Can I have a double espresso? Ja, double espresso. Ingen nästledret det här inte. Nu är jag på väg tillbaka igen. Jag har fått första klassbiljett på tåget här. Det är ganska bra, för kommer på att du inte vill leva längre och bara spontant ta livet av dig, så är det bara att kasta dig ut här med huvudet för det är klärt och betärt. Så nej, jag hoppar av i farten. Jävla stunt, jag gör mina stunts själv i mina filmer. Ja, kaffet börjar lida mot sitt slut, lika så Hannes vlogginlägg. Men vi får se vad som händer nästa vecka helt enkelt. Tills dess så säger jag puss.